Grammelo, nostri tredje personliga fall. Ge oss på.
Linjen. Det är Trelleborgs håll. Jag byter i EOS. I bolag kommer nummer 24, Anton Almqvist, och nummer 55, Olle Karlsson. Bring it out!
det är tajtare än matchen. 51-49, ledning i oss. Nummer 6, Gustav Sundström.
Retur, Erik Nilsson. Bollen nummer så ställningen som kör med på. Ska göra det är Eos Amma. Ett. Nummer 14 i Trelleborg, Justin Berry. Eos Amma på nästa. Trelleborgs nummer 5, Zach Montashami, hans andra personliga fall. Ett straffkast, Adnan Karovic. Byte i Trelleborg. Vi får fram på nummer 6, Pontus Nordlöf. Tredje perioden över här i Eos-hallen. Någon ställning på 57-53. Det är 4 poängs ledning för Eos. Thank you.
6 i Trelleborg. Pontus Nolle. Hans första personliga fall är 2 straffkastar, Anna. Trelleborgs boll.
Då har vi en minut. 16, 17. Så byter vi EOS. Vi får plocka om timer. Time
Thank you.
Och på nummer 3 i Trelleborg, Mario Cooper. Hans fjärde personliga fall. Ge oss på. En 6 poäng stängning för Trelleborg med snabbt i basket. 3 minuter kvar av matchen. Thank you.
59 sekunder kvar av sista perioden. Två stoppkast för Trelleborg. Jordan Gramelo. I EOS är det nummer 27, Timmy Andersson.